Oskar. Öskar. Vad är det nu då? Det är dags att klippa sig. Måste vi göra det? Nu är det nya modet. Tonårsflint. Om det är det nya modet så kommer jag väl. Nej men nu. Vad är frisörsalongerna? Här. Oskar, det där är i badrummet. Öskar. Nu är det klart. Men vad?